finalen i pojkar 14-15 år. Det ska se på grin. Det är nummer 17, William Green från Märsta. Vi har nummer 134, det är Felix Fredriksson från Kungsbacka. Vi har 244, det är Svettermark Gille från Älvsjö. Vi har nummer 37, Vincent Bolén från Märsta. Nummer 617, Alvin Svensson från Ingeholm. Vi har 422, Ludvig Emerin från Älvsjö. Den har vi nummer 172, Simon Huber från Lerum. Och nummer 242, Helena Sund från Kungsbacka. Felix och William som öppnat riktigt starkt. William i den gula tröjan är den som har ledningen före Felix här när de inne på den andra rakan. Efter honom har vi någon i svart som borde vara Ludvig Emerin, tror jag. Där har vi Tim Svettermark som hoppar förbi in i andra kurvan och tar tredje platsen. Men det är Ludvig Emerin där Felix Fredriksson, Tim Svettermark gillar i den ordningen som de jobbar till mot mållinjen här och tar spridd ut det så att inga stora strider till slutet. 5 på en fjärde plats har vi nummer 422, Ludvig Emerin.